Jag såg en tant idag ute på gatan och jag tyckte riktigt, riktigt synd om henne. Här i Thailand, i Patong i synnerhet, så är det massas hundar som springer omkring, vildhundar. Och nu på senare har det kommit vildhundgäng. Alltså stygga hundar som kommer i gäng om 6, 7, 8 hundar som attackerar människor. Rätt av. Jag kom körandes på min motorcykel här och ser jag henne. Jag skriker, wah, wah, wah! Jag blev alldeles full i skratt för att hon var förskräckt. Vad man ska göra i sådana lägen, det är ju att titta stint i hundens ögon. Då blir de rädda, men hon blev livrädd. Och då går hundarna till attack. Men det är ganska lustigt att det har kommit sådana här styggegäng med hundar. Alltså, riktigt som, jag vet inte vad, alltså, riktiga jävla New York-hundar. Jag bara väntar till dem. Ja, hur som helst, var lustigt att se. Alltså, även om det kanske inte var sådär jättelustigt. Ha det bra för idag, hej!